Sing ciao! kom Eller hur var det nu man sa Gott Nytt År på Vietnamesiska? Hmm. Ciao! Chi, Mong, Mai! Ah, jag är inte helt säker. Så. Men jag har precis hemkommit från min långresa där jag tänkte bland annat ha varit, varit i Vietnam. Och jag har tänkt eh, korrekturläsa min bok och det började jättebra, hela 13 sidor av de 300 han jag med på planet dit. Sen var jag liksom bara där, för det är viktigt att ta vara på här och nu. Men nu har jag landat hemma igen, sitter i min skrivhörna och öppnar boken och inser, jag vet inte om du kan se men där är mycket överstriket, omskrivet och en del sidor innehåller väldigt mycket röpennar. Så jag behöver helt enkelt jobba med boken ännu mer. Framförallt kapitel 1, för jösses vad man läser sig när man skriver en bok. Kapitel 1 skrev jag ju först och då känner jag att nu har jag lärt mig så väldigt mycket på den här resans gång så jag tänker skriva om eller åtminstone formulera om väldigt många meningar på kapitel 1. Vi håller tummar och tår, jag hade ju fått den ut, ni hade ju sett det när jag öppnade paketet att jag har fått den från tryckeriet. Bilden är ändrad, små detaljer är ändrad. Titeln är kanske anpassad en aning till hur jag ska ha den i Flickan. Det kanske blir Flickan på Björkliden. Men det är häftigt ändå. Och det är kul att jag fick bli påminna om de här smakerna och dofterna och sånt som den här flickan var med om när hon var ute och reste som ungdom den mogna mangon och papajan och smoothien man kunde dricka och all trafikbuller och konstiga toaletter och djur och insekter man möter. Så det är häftigt! Jag har absolut inte glömt bort min lilla bok. Jag vill ju få ut den och jag ska fundera en gång till på om man ändrar namnen eller inte. Kanske inte sär att de heter Pella och Lise utan kanske sär fru Andersson och fru Svensson. Eller Herr Svensson blev det ju om det man pratar om Pella och Lisa. Men vi får se lite vi ska göra. Jag hoppas och håller tummar och tår att den ska vara i tryck och att den ska kunna komma ut i påsk. Tack för att ni följer med längs resans gång och är det någon mer som eventuellt vill testläsa lite grann så hör av er eller ha andra tips på hur man marknadsför boken för den behöver komma ut. Den kommer att tryckas på D, alltså print on demand, alltså när efterfrågan så vill man ha en bok då trycks den boken. Så kommer det att bli. Eh, ja, har grejer ute till förlag men jag eh, är så här jag är positiv skeptisk. Nej men det är lite där. jag vet att det tar tid och att förlag nappar inte med en gång eh, och jag ska skicka in vidare, håller tummar och tår men som det ser ut just nu så det är det där den kommer att bli. Tack för att ni följer mig och som sagt, fortsätt gärna uppmuntra mig så jag inte tappar sugen halvvägs. Som inget annat, release i påsk! Fast, sa jag påsken 2024 eller ska vi räkna kinesiska nyåret eller ska vi hålla oss till solkalendern eller ska vi helt enkelt ta månkalendern? Vi får se, tack för att du lyssnar och hörde med och sköt om med och ha det jättebra och alla kommentarer om hur man kan få ut en bok är varmt välkomna